Okej, okay, så vi tänkte köra fyra pers, men Ludde har spelat med en fuskare. Så vi kan inte spela fyra pers, så vi är tvungna att dra in Shade, the one and only. Så Ludde, nu jag frågar, vad fan har hänt? Varför, vad har hänt? Så kan det gå ibland, va? Jag vet inte riktigt. Ja, men vem är det som har fuskat? Jag vet inte, vi försökte kolla upp det, men vi tror att det kan vara med en kompis. Ja, en kompis, ja, så brukar det låta. Nu kör vi i alla fall, det kan bli kackelackan eller mirage. Kackelackan är dock här. Och det är kackelacka boys. Jag har inte fel mikrofon. Nej, men det låter. Jag måste då pissa BB, jag hinner på 50 sek. Jag är här boys, jag är här. Va? Jag trodde det började, jag bara what the fuck. Som man vet, så tajmar väldigt bra här då till starten. Jag vet, varenda kotte som kollar på den videon, lämna like. Det kanske inte är så många kotte som kollar på videon, men varje kotte som kollar på den videon, lämna like nu. Så vinner vi gamet. Jag har inte spelat någonting idag, det kan gå hur som helst. Men fuck that shit, det är Road to Global. Någon episod, jag vet inte vilken. Ja, det var One Dig på midden då. Ja, Ludde med sina hacks. Om du får One Dig alltså, då får du fan en peng. Hey, gå upp på highway då. Be clear. Ja, CT lagar pungkula. Ah, men de är med då! Hur lever jag? Tre år. Ja, god jävla jul. Jag håller till. Han kommer dö sig sista där. Nej, jag kommer dö. Jag kommer dö! Nej! Okej, runda nummer två. För som vill veta. För som undrar var den här kniven från, så jag har precis skammat den. Så det var riktigt nice, jag lurade. jag fick lånen här av min polare, Lloyden. Ni känner till han, så... Shoutout till dig Lloyden, kingen är du, the one and only. Är ni kod? Nej, på han. Han är low AF alltså. Sista är väl truck alltså, han är low också. Okej, det är så vackert, det är så vackert alltså. Jag har ingen keps på mig eller, så ni får se min snygga fil. Och jag ska klippa mig, jag sa att om videon får 1000 likes så kommer jag klippa mig. Den här Optical Illusion videon, och den har 1000 likes. Jag ska klippa mig i helgen, okej, bra. Är ni boostad igen? Samuel första för alla, han har hon. Samuel boostad. Första kar, ingen är kar. Åh, han får Samuel i HS. Men jag fungerar MFM, men skitsamma. Vi sitter med Ludde, the one and only, Axbom, the one and only, Tim och Shade Maid, aka wow. Shade. Det är fler som undrar, så det är nice. Highway. Kod, eller AVP ner. Död, där, vad det nu heter. Zeta, MBK, nej. Han är låg. Nej men kuk! Ja men, för fan. Nej. Åh. Ja, det är fett nice. 4-1 i AB, vi möter ju en ryss, så det är kanske därför. Det är så enkelt. Så jag har inte vet någonting, jag har inte rört spelet, så det är kanske därför det går dåligt. Nej, alltså nu går det ändå helt okej. Okay. Jag pushar Squeaky. Tryck. En är död där. Pesson toppar. Squeaky, ja. Ja, Squeaky clear. Ja, bra. Det är så enkelt. Ja, det är så lätt. Det och så jag bara säga, hade jag eller om vi förlorar gamet kommer det ranka. Så det är fett nice. Supreme, nu är vi nära Global. Är det egentligen vi inte nära Global? Vi är nära LEM, för jag håller på att D-ranka, så det är nära LEM. Vi är nära LEM. Så road to LEM alltså. Jag håller till. Då var han och shit. Sorry, han kommer där bakom, du har han. Här har vi grabbarna själva alltså. Ja men alltså Adde, så kommer du in och gå. Vi räcker och vi spelar. Jag hade ju den här rundan, så kommer du in och bara. Är det Adde Nopper eller? Är det Adde Hörn? Ja, oj, fel. Ja. Gaston, min bror, hur är det man? Jag drar nu. Ja, kör. Lediger inte bort det här videon nu alltså. Adde Nopper, min broder. Adde B, grabbar. Men Adde, du skulle dra! Okej, hej då. Kör då. Välkomna dig. Hej då. Där, hur lämnar man Discord? Fan, nej, det är 2v4. Adde, på riktigt nu. Nu drar du. Bra. Åh jävla. Va? Fuck! Låt mig vara. De är epika. Han dödade sin mate, eller hur? Ja. jag fattar ingenting om det. Han måste vara sandbags, akta sandbags. Ja, nu blir jag skjuten genom en smoke, hur då? Ja, highway. Vem är väl det? 2 AWP highway. Ofta vi sitter i huvudet alltså. Min morsa sms till mig, du pluggar väl, jag bara. Plugga framför datan. Ah, ja, för fan nu. Ja. Jag är just ute. Han är low alltså. Låga. Va? Hur va? Jag är ju, va? Hur lever han?
Hur lever han? I wanna run away. Då håller inte mitt sätt här. I wanna run away. Ja, det ska vi. Squeak igen. Men alltså, wow, det är klart! Ja, men vad gör du, Ludde? Jag är B, kom hit. Ja, men, ja, okej. Kom hit med bomb, jag hoppar in i min kropp som ligger död, slaktad på. Lugna, kom igen. Det är lugnande, Ja, nu kör vi, Oh, yeah. En, flasha kniven. Där har han. Nej, det är synd. Nära nog. Fem frågor här är botten med Ludde. Känns det stabilt, men jobbar på bättre tider. Och king. En väntum. Bra. Gå, det är en väntum. Bra, boys. Planta, Ludde. Kommer. Vad säger du? Ja, en highway. Gick jag mot en nu, akta. Bra, och så asbra runda, så wow. Wow, sex lika, det är tajt. Ja, mid, AVP, mid typ. Så gå. Alltså inte alla AVP. Alla AVP, en uppe är short. En AVP, ovanför. Okej, de har typ 4 AVPs. Ni får dansa typ någon... Nej. Någon fin dans. Jag dödade AVP nu, bra. Sight, AVP bakom lådan. Ta bomben, döda. Low igen, low. Bra, planta. Ja, låga sista. Vänster. Vänster sida, Joel. Eller till. Höger nu. Nej! Softa spel tid. Det är inte planta för dig. Bra team. Så fucking bra alltså. Sista under nu, boys. Nu kör vi. Jag blir... Oj, jag råkar köpa en ump. Fuck. Jag hjälper till. Blocka inte. Så blockar ju Ludde mer än någonsin, det är klart. Tack så mycket, följ med. Headshoten. Han står och pikar med AWP. En i mitten, han är ett HP till vänster om det. B är clear. Lower. Sätt det. Headshot. Bra, det är så bra. Min första MVP också, fan vad nice. Ja, GH. 7-8, 8-7, det är fan bra halva. Alltså. Jag digger den. Bra. Bra boys, jag såg inte den enda spelare, men det är fett nice. Ja, det är... Jävla enkelt, grabbar. Vad är motståndet? Kom igen. Vad är motståndet? Jag ligger sist. Nej, jag skojar. Ja, men det är sant. Jag älskar det, du är bäst. Highway, hallå! Vad händer? Nej. Han är på sajten. Aj, fan. Må skit. Kom igen, boys. Jag har det här. Tja! Tja! Åh nej! 60 minus, 60! Bra! Ludde, nu är det bara visa att du är bra alltså. Nej, men också. Vet du själv? Ja, highway. Digo. Kom igen, Ludde! Kom igen! Nej, nu börjar det eskalera. Nu börjar det... Highway. Dör. Ett Samuel, jag har... Ja, han skjuter med en smokande grejer. Ja, med. Det är jättemycket smuk. Fuck, han är där! Ja, bra. Sista en bakom. Ah! God jul på dig, mannen! Synd. Alltså, oj. Vad händer? Vi får dra en eko. Och sen köpa en så och vinna. En ekologisk. Det är inte dags för Beagle, alltså. Fuck, alltså. Vet du vad vi gör? Fakta där. Han leder! Alltså det är jag som dör såklart. Nej, det är sant. Åh, god jul. Men ej, ge mig. Blocka mig inte då. Blocka, hur fan blockar jag dig? När jag började spela in så var det ljus ut, nu är det fan mörkt. Oh, bra boys! Fan vad bra. Så vackert. Alltså. Nej! Vad gör du här, Dan? Jag är slut på skott! Lungan boys, samparan, V2. Ja men hej, vill du ha en sign eller vad är grejen? Ska han sign Anton? Ja. Jag kan få droppa, tack. Ge mig en ork och ge mig en. Aldrig i livet, bitch. Ja, rota. Åh, bomb ligger. Bomb ligger HS. Och den ligger... Ha.
Ah, hjälp mig! Ah, sista mot T-spawn. Nu håller ni alla på. Vänta, ni har dör! Jag missar! Aj, aj, aj! Oh, hur fick jag han? Hur fan fick jag han? Han chokade lika mycket som du, Samuel. Åh, jag vet. Choke mot choke. Mid, typ. Mid, typ. Dö den. Fuck! Ja, du fick han. Duktig pojke. Mot vänten. Detta spel är lite punch. Ja, tja. Nu dör jag. En M4. Fuck, jag har han i lungan. Ja, en är taggad 17 i... Sista in i B, sista in i B. Eller vänta. Vadå ditt? Sista in i B, som är bakom dig, som han kommer komma läs. Låga, ta. Han är inne i B, som är. Ja. Fuck, han har AWP. Han är 48. Han är 48 minus. Ja, han har 50. Han har 50 HP. Ni har bomb. Förlorar ni det här, ja, då får ni fan ge mig en varsin punkkula. Hörru, är du med? Titt väl, vi kör. Nej. Vad fan är det här? Mine go, alltså. Nej, jag sa wow boys. Varför hör... Han är så kod. Jag ber. Jag ber. Alltså, nej! What the fuck? Vad var det där för plant? Är han nere? Jag spar den här skiten. Vi är okej, bra. Alltså jag... Jag vet inte om det var du som flashade, men jag var så jävla vit. Nej men, nu är det Cryt of the White här på B alltså. Han skjuter ju fan, men jag är... Gud på en hacksning nu, Samuel. Nej men jag är fett low alltså, jag har inte råd med det. Och jag träffar! Sista sekund. Samuel! Fuck! Jag håller vinkel. Fuck! Nej! Alltså! Samuel. Nej. Boys 2. Men en boost också, hur mycket har vi för hår? Jag vet inte, en stor jävla plonka i alla fall. God jul på det. Gott nytt år också. God jul på det för fan. Vem är god jul, Samuel? Vem är god jul? Va? Vem är god jul? Nu kör vi vårt hemliga vapen, P90. Men tja alltså. Ja, det är klart att få mina små. Alltså Harambe! Harambe! Alltså. 97 och 96. Alltså det är bara att köpa. Det är bara att köpa och visa att vi är bäst. Nej. Vart är de då? Fy fan vad rädd jag blev. Alltså fuck! Hallå, amen, amen! Ja, det kommer bli bra, det kommer bli bra. Jag svär. Jag kommer. Amen. Hallå! Kan jag få hjälp då? Ja, chilla. Det är no time. Sista var mitt då. Han sköp mig mitt. Hur fuck vann vi den här rundan? Alltså jag... Ja, jag vet inte vad som hände med kammen där, men jag är tillbaks. Jag blir tagg... Vad dör jag av? Jag dog från nere av Anton. Nej, det kan inte vara. Du sa pikan bort då? För jag... Jag la... direkt efter. Ja, jag la 37. Och jag nejde det nere. Det ligger kit där framme. Aj, wow, okej. Premiär på kanalen, ni nya. Och RIP Harambe i chatten. Alltså vänta, va? Vi mötte såna ranker. Ja, skitsamma. God jul på er! God jul! Åh, du tycker ni har Sampes rank? Det är rankar på riktigt.